Den 6 juli 2023 går till historien som en vädermässigt instabil dag med ösregn ena stunden och härlig sol nästa. Och framförallt för att Fräcka Falkarna tog hem segern i juniorklassen. Se hur glad Paul de Aul var. Motståndet stod måste vila för som här bicykletade strax utanför. Det blev en match som var jämn och tuff och hård med mycket närkamper och mycket fysik, men ändå fair. 1-0-målet här utav Fräcka Falkarna kom efter 5-6 minuter och det gjorde att de kunde styra resten av matchen. Och när man har vunnit guld i Åhus Beach, ja, då är vi alla pojkar. Se så glada de dansar. Fräcka Falkarna segrade i juniorklassen. Fräcka Falkarna vinner i juniorklassen och här står vi tillsammans med målvakten som heter Joel Topp. Vilka är Fräcka Falkarna? Ja, vi är ett stort kompisgäng som bestämde oss för att skapa ett beachfotbollslag. Mm. Och det är en egen logga har ni också fixat. Ja, vem är det som är AD i gänget här? Vet jag faktiskt inte. Ja, snyggt ser det ut i alla fall. Tack så mycket. Ja. Du var ju målvakt också i turneringen igenom. Det är en speciell roll när man spelar beachfotboll, berätta. Ja, det är lite annorlunda. Man måste tänka mycket mer. Och det är din svaga sida eller den starka? Nej, det är inte den starkaste sidan att tänka. Nej, vem ser det? Nej, det är bra fråga. Ja. Nej, men man måste tänka mycket mer. Man måste kolla studsarna och framförallt måste man vara på hugget på varje kast hela tiden. Mm. Hur har den här turneringen varit för er? Har det varit blodigt allvar eller har det bara varit skoj och får vi se hur långt det går? Ja, lite både och. Vi hade ju som mål att komma till avslutspel bara. Men sen så när vi väl kom dit så tänkte vi, men nu får vi ta det, nu kör vi hela vägen. Mm. Och ni har en ruskig fysik, ni smäller i närkampen när man möter er. Ja, det går hårt till när vi möts. Och det är sånt vi gillar. Det ska ju vara lite tryck, det ska vara bra kamper och det ska vara kroppskontakt. Mm. Och så hade ni en egen liten, vad ska jag säga, symbol. Ni mötte ju Måste Vila i den här matchen. Ja. Vad säger du om finalen? Ja, det är en oerhört rolig final att lira. Det är två Åhus-lag. Så att en bättre final kan man inte. Hur är det liksom? För ni kom från Åhus, du har varit 1000 gånger. Ja. Och så är det nästan fullt på center court. Och det är uppemot 1500 personer. Ja, det är helt underbart. Det är helt underbart att ställa sig i målet. Och höra ljudet när man hör sitt namn. Det är helt underbart. Ja, vem älskar inte det? Nej, det. Vad lirar du normalt sett i vilken klubb? Åhus Horna. Spelar här i hemmaklubben. Så ja. Då är det fint. Då har ni vunnit en pokal i slutet. Ja. Grattis hörru. Hur firar ni? Jag ska till baren och dricka öl. Gött! Vi drar dit! Nu jävlar ska vi öppna oss.